Hejsan! Jag har inte mått bra på hela veckan. Jag vet inte varför. Men jag har såna perioder ibland. Inget att göra åt. Men idag tänkte jag prata om lugnande medel. Som jag själv använder mig av. Det blir allt vanligare att folk behöver såna här preparat. Stress och ångest i livet blir allt vanligare hos gemene man. Det som används i första hand är antidepressiva läkemedel. Till exempel sertralin, citalopram och fluoxetin. Det finns även de lite starkare preparaten. Jag använder själv den här, venlafaxin. Och så finns det de äldre TCA-preparaten. Förutom den antidepressiva effekten så verkar de lugnande. Med hjälp av det så finns det mer specifika lugnande och ångestdämpande. I första hand brukar man prova till exempel Largigan, Atarax eller Terralen. Terralen använder jag själv, men mest för att sova bättre. Så ut så här, flytande form. Jag tycker även det funkar bra om man behöver lite extra lugnande. Sen har vi det bästa och det värsta som finns. Benzodiazepinerna. Det som slutar på Zepam och Zolam. Det går namn som Sobril, Stesolid, Xanur eller Xanur, hur man väljer att uttala det. De verksamma ämnena i dessa mediciner är Oxazepam, Diazepam och Alprazolam. Stesolid är till exempel mer känd som Valium och den ökända Rohypnol ingår i gruppen också. Det är extremt bra ångestdämpande mediciner, men nackdelen är att man blir tillvand och beroende av dem. Vanligt är att man behöver öka dosen efter en tids användning för samma lugnande effekt. Samtidigt är det mycket svårt att sluta med dem. En del läkare har jag hört det jämförde med heroin. Det är även klassat som narkotika och skrivs vanligen inte ut hur som helst. Men jag har haft tur när det gäller de här medicinerna. Men det började med att jag missbrukade och självmedicinerade med dem för att dämpa min ångest. Jag blev beroende men pratade sedan med min psykiater om det. Och då blev jag inlagd för att avgiftas från dem. Och det var mest Sobril och Flunitrazepam jag använde då. Det var tänkt att jag skulle sluta rakt av med dem, men det gick inte. Då fick jag ett nedtrappningsschema bestående av Sobril. Och det funkade bra. Men sen fick jag en ny psykiater som tyckte att jag behövde konstant ångestlindring. Och då skippades nedtrappningen och jag fick konstant dos Xanur. Så småningom byttes denna ut mot det mer ovanliga Iktarivil som ser ut så här. Eller som jag fick sist heter den Rivotril. Den består av mer långverkande klonazepam. Men som sagt har jag haft tur med de här medicinerna. Jag har inte behövt öka dosen under de 16 år jag har ätit dem. Och de funkar fortfarande mycket bra. Men är jag utan dem i 2-3 dagar så får jag väldigt hemska abstinensreaktioner och total ångest. Men jag är nog ett undantag när det gäller de här medicinerna, att samma dos fungerar efter så lång tid. Jag har till och med minskat dosen för att snart ett år sedan, från 4 mg till 2 mg, för att prova ett annat lugnande medel. De här
Lyrica heter de. Och jag tycker de är något bättre. För det gör att jag blir något mer social och öppen av mig. Och känner mig mindre trött också. Men det har även en lugnande effekt. Tillhör inte gruppen benzodiazepiner, men även det bör man vara något försiktig med, då det också kan skapa ett beroende. Men jag klarar mig utan det en längre period om det skulle krävas. Ibland börjar jag trappa ner Iktarovilen. Det vore allra bäst att bli kvitt den helt. Eller åtminstone bara ha det vid behov. Jag klarar mig på 1,5 milligram om dagen. Men det är väl mest av lathet som jag inte brukar dela på tabletterna. Vad gäller benzodiazepiner så används de även som sömnmedel. En del varianter är mer hypnotiska. Till exempel nitazepam. Och flunitazepam som är mer känt för hypnol. Jag har tidigare pratat lite mer om de nya insomningstabletterna Imovan och Stilnoct i ett annat klipp. Jag kan titta på det om ni vill. Men det var väl det jag hade att säga idag. Tack så mycket. Hej.